Hej på er! Så. Ja, jag är tillbaka här uppe på Vetan. Det är hur det ser ut. Här har det ju varit en blöt fläck ändå. Den här kampen här. Men jag tycker det ser ut som det kommer rätt skapligt. Visst är det lite ogräs och sånt också, men ser ut som det kommer i förvånansvärt, speciellt här där det har varit stått vatten och stått is. Så får jag säga att det ser väldigt bra ut ändå här. Lite hur väl jag tar på kameran, men det skymtar grunt. Och det ska jag säga så att utav de här tre bitarna här så har den här biten sett bäst ut faktiskt. Jag är här uppe faktiskt nu och går och tittar lite på hur det ser ut i tallen jag behöver sätta kultivatorn i och riva upp det här. Här har vi också en sån här blöt fläck. Men vi ser att veten kommer här. Faktiskt väldigt bra. Vi ser ju även tyvärr döda planter emellan, men ja, det kommer. Och här uppe hade vi väldigt utvintring utav det. Ja, det kommer att. Det kanske blir lite klint här. Men ja, ni förstår varför jag är här och springer och tittar på det här. Och som sagt, jag var lite oroad för att behöva göra om det här. Neråt där är det helt okej. Det är väl här uppe det ser lite så där halvdant ut får jag säga. Men det verkar ju som det kommer. Och om ni undrar varför ni hör brus och ditt och datt, så är det för att jag får använda en gammal kamera nu. Min andra ordinarie kameran, GoPro 8. Den är på annat ställe. Den har min sambo med sig på ett projekt. Då får jag väl filma med den gamla. Och här har vi ju samma här. Är den här anden att det har varit blöt. Blött. Väldigt. Och här har vi. Här har vi vete faktiskt. Ja, nej, det kommer. Jag får nog fan. Jag var lite sugen på att köra upp det här uppe. Och sen skicka i rågvete. För att täcka upp den här då, förlusten som skulle ha blivit här. Men det är så pass mycket grönskimrande här ändå. I rader som kommer. Så att. Nej. Lägger inte ner den energin på det, utan får bli som det blir. Och det kommer ganska duktigt som vi ser. Och det är ju så att vi kan gå upp. Här är det väl en sån där döplats naturligtvis. Men vi ser ändå att det kommer veten här. Så att ja. Och här är det ju mjukt, så det är ju surt fortfarande bakom. Det är väl lite kallt kanske åtet. Men alltså veten kommer där ute där det verkligen har stått vatten. Jag tror vi låter det här vara någon vecka till innan jag gör ett avgörande. Men vi ser ju alltså i vantegen här, och här är det verkligen en blöt hörl. Och här ser vi ju radera tydligt att det kommer vete. Och det ser vi ju hela den här vägen här. Och här med att. Ja, här ser vi verkligen att det har varit ett blöt hål. Men vi ser raderna så här. Så nej, vi skiter i det. Nej, jag tar det beslutet nu. Att det får vara. Det kommer. Det kommer verkligen. Det gör det även här. Det är lite mindre här, men det kanske är lite senare uppkomst.
Sen kommer det naturligtvis bli lite ogräsigt, men då får det väl vara det då. För tanken var ju som sagt att jag skulle ta ett beslut idag om att riva upp det här. Men där ser det ju bra ut faktiskt i förhållande. Jag ska gå bort här i den här kanten. Här ser vi att det ser dåligt ut. Väldigt dåligt ut. Men vi ska gå bort och ställa oss i kanten där och så titta mot solen. För då är det nog upptäckt vad grönt det är. Faktiskt. Nu ska vi se. Ställer oss och tittar här. Det är inte så klart rar här ändå som en kunde man tro, men jag ser att det skymter att det kommer. Så det. Vi låter ta just den här biten, kan jag säga att här är jag lite skeptisk, men jag låter vara någon vecka till. Där får lite mer värme. Vi ser ju så sagt vad det grönskar är. Och så kommer jag tillbaka här och tittar om en vecka. Och så är det ungefär ut som det gör här nu. Då river jag upp den här övre biten här. Här. Och sen så sover jag om den. Då kör vi in rågvete in. För det är det som jag har mest av. Veten var svår att få tag i. Så det får bli det. Här kommer det ju klart och tydligt. Och då är det säkert någon som säger, ja men du kan inte ha i rågveten i vetefältet här uppe. Jo, det kan jag, för det kommer gå till foder och det är inte så kinkigt. Genom att vi kommer ta mycket av det här småbitarna kommer vi väl ta till våran egen produktion. Men det är kul att se det grönska, men nu är det nog dags att faktiskt och ta hit vad heter det här, välten och välte här och plocka bort någon sten som ligger. Faktiskt. Som sagt, det är väl nästa grej att göra. Fortsatt och så ska jag göra. Vi ska åka ner till att titta på det vetefältet bakom ladugården där nere. Så får ni jämföra lite hur det kommer. Nu är vi på det här vetefältet nere för ladugården, lagun. Men här ser ni, här är det ju dödkört. Det här området här är ju, det kommer, men där har det ju sått vatten. Det är en riktig surhör det här. Det här ska vi inte räkna så mycket, men vi ska titta på resten. Och ja, det kommer ju absolut. Som ni ser. Här ser ni ju klart och tydligt rader som kommer. Det här är ju bra mark. Får jag faktiskt säga. Sen har vi ju lite surhör där, men det får det vara. Det kommer upp. Det ser ju skapligt ut. Faktiskt, jag har tittat lite allmänt över det här och det. Det kommer bra i det här fältet här. Jag har någon svacka där ute, men jag blir inte klok riktigt på varför det blir så där borta, men det växer. Och då är jag säkert någon som säger, ja men du måste ju plantera om den där biten där. Ja, visst, jag kan riva upp hela kanten här och så gör ett bäckvarv tillbaka ut. Men här kommer det ju ändå veten och den har överlevt som ni ser. Men ska jag liksom bara in för att plantera här. Ja, det blir väldigt stor. Då får jag köra sönder den andra veten för att gå in med harven här, väldigt stort bit. Så här får den nog vara. Det får bli en barfläck här. Misstänker jag. Om det inte är så att jag får någon stöldefnatt. Det går ju att lägga in och backa med harva naturligtvis. Men det är ju lite där med. Men kanske en pjatter till här med omsådd med lite vårvete. Men det är så lite så att. Det får då vara på det här andra lilla fältet. Och här ser vi ju att det kommer vete i radera. Nu ser. Vi ska gå ner och titta på det här.
hålet här nere där det stod så mycket vatten förra gången vi var här och tittade. Hur det här har klarat sig. Ja, vi ser att det kommer. Det är inte så illa ändå. Det kunde ha varit mycket, mycket värre. Då har vi ju faktiskt sett bevis på att det kunde vara värre. Här kommer det ju i alla fall plant i rader. Till och med här kommer det ju någon rad. Så att. Och sen övrigt är det ju skitfint det här veten här. Det är väl den här sur svampen här då. Det är lite, men vi ser att det kommer liksom i rader ändå. Så att, ja. Det är ingenting att bry sig om. Så att hittills ser det bra ut med höstveten. Vi ska åka bort och titta på grönsakssoppan där borta. Där får vi se, det blir väl förmodligen ingen skörd i det gärdet. Men det är ju i alla fall inte med tröska. Däremot kan det bli en selering utav det. Så det blir grönfoder. Grönsakslandet. Och ni ser att det kommer ju vete här med. Men ni ser också att han är lite mörkare. Bladfärgen här. Och det är ju helt enkelt för det här är ju ett mycket, mycket kallare gärde. Här hade vi tjäle bara för någon vecka sedan jag var och grävde lite. Då var inte mer än så där under backen så hade vi tjäle. Och det påverkar ju uppkomsten eller grönheten. Men det kommer ju här. Upp. Men här hade vi någon riktigt sur rackel. Det här är väl kanske inga stora förhoppningar på att det överlever någon vete här. Men ni ser ju. Det är surt här. Så att här blir det nog skit utåt. Det här området här, det är ju som i svacka här. Om ni ser. Här. Så det är kanske en för om dirigera produktionen i år. Men ytterkanterna här har väl kommit i alla fall. Hyfsat tycker jag. Det kommer, ja, ni ser ju, det börjar ju rader och börjar ju uppstå här. Det ser vi ju här. Det är grönt. Den framtida surhörda här. Kommer det rar. Så det är väl från den kanten där och ner. Och sen upp mot kanten där och sen här någonting. Som jag mest tänker jag kommer få så om. Och genom att det är så mycket annat. Just i det här så kan det vara, ja, man vet, jag kanske kastar in. Om vi nu ändå satsar på att vi ska ensilera det här och inte tröskat, då skulle jag kunna ha in ärtor och korn i det här. I det här området är surt och köra hamnet fram i vår. Men det är ju ett alternativ, men samtidigt som det ser ut här så kommer det ju bra med veten i det här, så att ja, vi får se. Det är många konstiga beslut kring där. Gärdet uppe i skogen som det stod insjö på. Det har varit att titta på. Och det är nog inte så förfärligt mycket som har dött utav höstsodden ändå. Det är väl det som är liksom mitten och utåt. Men den biten som inte var sådd, det kvittar ju. För det var, där hade jag inte överlevt det, kan jag säga. Men det ser ganska skapligt ut ändå. Så där ska vi ju så i. En liten beta. Så jag egentligen väntar nu på att vi ska få regn här på den här ön. Så jag kan gå ut och mata veten med lite mat. För det behöver han ha snart. Man behöver ha lite kväve. Så vi får driva på grödorna lite. Så jag önskar att vi får regn. Och det är ju som sagt, vi får ta den kvar i mars. Så att
Det är ju, alltså med sodden är ju tidigt. Att den sprider gödning i mars, det är ju inga konstigheter. Men ja, det är vi. Det är bara att ta som det är. Sen ska vi ju ta hela det här skiftet. Och ni ser att vi har lite rundbar kvar där. Men hela det här skiftet ska ju köras upp då. Och den närmaste biten här ska ju plöjas upp en bit. Och sen ska resten bara kultiveras och sås då direkt. Och det blir ju, det kommer bli vårvete på den här biten här. Sen blir plöjd, blir vårvete, sen blir det korn bortåt. Och kanske eventuellt rågvete också. En bit, alltså det blir tre olika grödor på samma gärde. Sen kan man diskutera hur optimalt det är, men det handlar nog kanske mer att vi optimerar vilken gröda som passar bäst på det här skiftet. För den här biten som är här, därifrån och dit bort till högspänningsledningen, det är ungefär 16 hektar. Och jordarten skiftar fyra gånger. Och då får vi kanske ta det som är mest gångbart på där bästa biten är. Bästa biten är ju den här biten här. Så då kör vi vete där och sen kör vi antagligen korn och sen lite rågvete ut mot det vetefältet som vi var och tittade på förut där. Eller om vi kör rågveten mitt på kornen längst bort där det är sen. Då har ni fått vara med och på lite höstveteinventering. Och då ser ni ju att ibland så blir det inte helt lyckat med höstse heller när det vintrar ut, dör ut. Men det är sånt en lever med, men jag tycker inte det var något förfärliga. Det är ingenting att mörra om, utan det är sånt, det är så smått så det får liksom bara ta. Så nästa steg är vältring utav höstgrödorna. Och som sagt, jag skulle gärna vilja ha en skvätt vatten. Så jag vet att jag kan gå ut med gödning och skicka på gödning. Men annars fortsätter det väl som vanligt här. Vårbruk. Vi kommer väl att köra på så mycket vi kan. Så att vi får ner grödorna men det finns fukt i backen. För det är ingen idé att vänta. Det vet jag. Men ni får ha så bra så hörs vi. Puss och kram på er. Tja!